Hej, mitt namn är Mattias Klang. Jag håller på och forskar kring sociala medier och framförallt hur sociala medier påverkar de grundläggande rättigheter vi har. Det som intresserar mig väldigt mycket är just hur den teknik vi använder förändrar gamla etablerade överenskommelser. Och jag tycker det här är extremt intressant och underhållande att se på, men också extremt angeläget för beslutsfattare. Och jag hoppas att vi kan diskutera vidare på Mötesplats sociala medier.